Table in the Sun är jag otroligt glad för den sista låten som är skriven på plattan. Och den beskriver verkligen de här två sista åren. Så det känns som en bra avslutning tycker jag med den låten. Avslutning på plattan och ja. Så det känns väldigt bra att avsluta med den tycker jag. Table in the sun, it's all I want. Jag är i kontakt med Gud varje dag. Det är väldigt varmt, det är väldigt stort. Det var svårt när jag var liten för att min äldsta syster Anna-Lisa, hon omkom i en bilolycka. Och då var det väldigt svårt att förstå att Gud fanns. Så att det tog väldigt lång tid för mig att egentligen tycka om Gud. I och med det hände. Men så långsamt så blev jag mer och mer vän med Gud. Och nu så känns det som en enormt stort, varmt, underbart stöd. Så jag har ju alltid varit en rätt stark person, så där jag är ju, vet ju vad jag vill och är liksom tydlig i mycket sådär. Men i och med att jag blev sjuk så rasade jag klart den styrkan. Men när det nu har gått över och släppt så kommer en ny styrka fram som jag aldrig har känt tidigare. Och det är helt makalöst. Så det är... Jag vet inte var den kom ifrån, men den kom tack och lov. När jag blev sjuk så blev det så naturligt för mig igen att börja måla igen. Men inte akvarell utan kol. Ja. Så det är det enda jag målar i. Och det passar mig perfekt. Jobba med kol så går det väldigt... Det går pang på rörbetan. Det går snabbt. Det går fort. Det är häftigt, Johan Kohl. Det tycker om att sudda mycket med använda fingrarna mycket. Det är en häftig konstform, tycker jag. Alltså alla de här ungdomsåren kan man säga, det är väldigt glada, jäkla röj i tid, det var ju skitkul. Så de tycker jag väldigt mycket om faktiskt. Detta är tidig vuxet faktiskt. Osäker, otroligt osäker. Men Per hade ju sin fru Åsa, de hade ju liksom sin grej. Och jag var ensam, så att jag tyckte det var tuff tid och liksom, eftersom vi reste så mycket och hade liksom alla mina polar och sånt jag hade hemma, de träffade jag ju aldrig eftersom vi var borta hela tiden. Och vänner och familj och sådär. Så jag var väldigt mycket ensam. Eller kände mig väldigt ensam. Så att det var en period där som var jobbig, väldigt jobbig.